Hej och välkomna till Sundhult. Idag så ska jag slå gräset som ska bli till hö till kvigorna och ponnierna i vinter. Vi slår gräset lite senare än vad många andra gör. Det är bland annat det här. Ser ni, vi vill att de här fröna ska få en chans att fröa av sig så att vi får olika sorters gräs och örter. En mångfald på vallen och i gräset. Och sen är det så att eftersom vi har ponnier som ska äta av det här höet, då är det bra om det skördas lite senare, för då blir det inte lika mycket socker i det. Och då har de mindre risk för att bli feta och få fång. Titta här, så finns det massor av olika sorters gräs och olika örter. Här har vi lite johannesört. Denna biten gick kvigorna på hela vintern och utfodrades med hö. Så då kom det frö ifrån höet också. Och just här så fick de en silage när höet hade tagit slut. Och då rullade vi ut den här. Och sen hann de inte riktigt äta upp allting innan vi flyttade vidare dem. Så det ser ni här, att här har inte gräset återhämtats igen. Men det är också mycket mörkare här. För här har det blivit extra mycket näring när de har stått här och betat. Och även utav resterna från ensilaget. Så att det här kommer bara, vi har sprätt runt här nu med hövändaren. Det kommer gräset komma tillbaka på de här fläckarna som nu är kala. Och vi har även sått i lite andra typer av blommor. Det här. Vackert. Och vi tror ju att det inte bara att det är vackert, utan det ska pollinisatörerna få en chans att göra honung. Då måste det ju också finnas blommor. Och när vi slår detta gräset nu, så har vi ju andra ställen som det fortfarande blommar på. Nej, nu är det väl dags att sätta igång och slå. Medan det fortfarande är fint väder. Ja, då var det dags. Nu sätter vi igång och slår. Och nu var det ju så att jag blev lite för ivrig när jag skulle slå här, så att jag glömde helt enkelt att tanka. Och då får man dieselstopp och då får man sätta igång och lufta traktorn. Vill ni se hur en lufting går till, då får ni titta på videon där jag reparerar traktorn och byter matarpump. Men nu är traktorn gick igång i alla fall och jag kunde slå det sista, så att nu är jag rätt nöjd. Det är ju riktigt härligt att se att det inte bara är gräs, utan det är blommor. Och det är inte bara ett sorts gräs, utan massor av olika sorters gräs. Jag tror nog att det ska bli ganska mycket hö här i år. Kvigorna har ju gått här på den här biten två vintrar nu, eller om det till och med är tre vintrar. Då har vi ju matat dem systematiskt över åken, där vi har gett dem hö på ett nytt ställe varje dag. Och
på så sätt så har vi spridit deras gödsel. Gräset har ju tagits på den här biten och blivit till hö. Och sen äter de höet och så går gödseln tillbaka till samma ställe. Här har vi lite syra och smörblommor. Smörblommorna äter de inte när de är färska. Men som torkade så gör de det. Och sen vi började ha djuren här på vintern och även vi har haft hönsen här ett år. Och det gjorde ju att vi fick mycket mera gräs. Hönsen sprätter ju fram frön som ligger och vilar nere i marken. Så man behöver ju inte hålla på och plöja och så för att få fram gräset igen. Det är ju så det har gjorts här tidigare när det har brukats. Då har man plöjt och man har harvat och man har sått och man har vältat. Och det går åt en massa diesel till traktorn. Och du tar sönder alla maskgångar och förstör marken och jorden när du plöjer och harvar. Istället kan du få fram gräset om ogräset har tagit över som du hade gjort på den här biten. Så kunde vi istället ta hönsen som både gödslade och sprätte fram fröna som ju bara låg här nere i marken och vilade. Åh, vad härligt det blåser nu. Nu ska ju gräset få torka. Så då ska vi ta och sprida ut det så att det torkar snabbare. Och sen tar vi och vänder det ett par gånger innan vi lägger ihop det i fluffiga strängar som vi tar upp med våran löspress. Och pressar till små balar och kör in i ladan. Men det får vi ta i en annan video. Så att nu säger jag hej hej från Sundhult.